Här blir det en liten överraskning igen. Vi vänder oss upp på kameran. Visst är det skit, men vi känner igen din adress i alla fall. Grattis, Johnny. Tack så mycket. Jag sa lite här när vi hade tipsnacket. Donna Giant och Johanne Paltanen trivs ihop. Kan du berätta lite varför? Nej, jag har kört den 3 gånger och jag tror att hon är den 3. Är det som helst annars som kör? Hon verkar ju väldigt snabb ut. Ja, nej, hon är helt okomplicerad, så jag förstår inte hur hon kan förlora. Vad hade du fått för rapporter inför det här loppet? De kom ju inte med så tok idag. Nej, jag hade inte fått direkt någonting. Hon hade träffat oss som vanligt och kändes bra till henne. Hur var det under loppets gång? Nej, hon var ju snabb ut, sen dämpade jag lite grann. Och sen vet man ju aldrig med sådana som inte kämpar helt jämnt. Men nu var det bomullen kvar i kvar, så det fanns lite kraft. Grattis! Tack!